Jesus was just making a point that the true devotion to God at a temple does not involve commerce, buying and selling. Jesus gjorde bara en förtydligande att ett Guds tempel inte involverar kommers. Yes. And sometimes it seemed in the Bible like Jesus was being very harsh. Och ibland i Bibeln så verkar det som att Jesus var väldigt hård. He would say things like, "Woe to you scribes and Pharisees." Som när han sa, jag kan inte wow. Whoa. Ja, alltså stopp bara, sluta. Han sa stopp till fariséerna och de skriftlärda. But he really was speaking to the ego. Men han talade egentligen bara till egot. He was not speaking to their souls, but to the belief in separation. Han talade inte till deras själ, utan han talade till en tron på separation från Gud. Because Jesus knew that you couldn't follow the ego and be truly kind. Jesus visste att du kan inte följa egot och vara sant vänlig. Yes. Jesus was very critical of the ego's rituals. Jesus var väldigt kritisk mot egots ritualer. Painting the face, acting as if they're holy, while they really had, the ego has deceit. It's made of deceit instead. Måla ett ansikte och agera som om man var helig, fast egot hade gjort en... But how come he still said Moses was okay? I mean, he would be many laws and regulations. Yes. You can translate the question so people understand too. Or maybe you can say, du kan säga Men frågan ändå på tycker svenska. Jesus står i Bibeln i alla fall att Moses var okej. Att han tog väl aldrig upp hans... Man tänker på att han var väldigt straffande och hade mycket påbud och förbud och sådär. Yes. Yeah, in Judaism, the laws of Moses, the Ten Commandments, are seen to be the laws of God. I judendomen så verkar de 10 budorden vara Guds lag. Yeah. And Jesus knew that the true law of God was only love. Jesus visste att Guds sanna lag var bara sann kärlek. And so that for many centuries, the laws of Moses mostly related to behaviors. Så för många århundraden så relaterade Moses lagar bara beteende. Yes, like thou shalt not kill, thou shalt not commit adultery. You know, most of the laws are based on do not do these behaviors. Du ska inte döda, du ska inte begå äktenskapsbrott. Det involverar bara beteendet. When you would get into a commandment about coveting or desiring, then that's starting to get a little deeper beyond the behavior. När du kommer in på ett budord som handlar om åtrå så kommer du lite djupare än beteende. And so Jesus did not want to take away the commandments from the people. It would be too radical. He wanted to clarify them, give a deeper meaning to the Ten Commandments. Så Jesus ville inte ta bort budorden från människorna, att det skulle vara allt för radikalt. Han ville klarifiera dem. Yes. And Jesus emphasized the first 2 commandments. Så han betonar de 2 första budorden. Because both of those commandments are about love. De 2 handlar om kärlek. And the true nature of God is love. Och Guds sanna natur är kärlek. So Jesus was giving a deeper meaning to which the Ten Commandments were originally pointing or aiming. Så Jesus gav en djupare mening till vad de 10 budorden pekade mot. Jesus was speaking about a state of mind that was higher than the Ten Commandments. Så Jesus talade om ett sinnestillstånd som var högre än de 10 budorden. His standard had to do with thoughts. Hans standard hade att göra med tankar. Which are beyond the standard of behaviors. Som är bortom standarden av beteenden. Yeah. Today, people still make the same mistake when they get into morality and ethics,
because they get into judging behaviors. Så nu för tiden så går folk in i samma fälla när det gäller att döma beteenden. Man talar om moral och etik. But even to this day, there is no moral system that applies to every culture in the world. Men ännu i denna dag så finns det inget moralsystem som appliceras på varje kultur i världen. So let's use a very specific example. Så låt oss använda ett väldigt specifikt exempel. One of the 10 commandments is, thou shalt not commit adultery. Så ett av de 10 buden är, du ska inte begå äktenskapsbrott. But Jesus came and said, verily, verily, I tell you. Jesus kom och sa, jag säger dig, If a man has a lustful thought for a woman who is not his wife, he commits adultery. om en man har en lustfylld tanke om en kvinna som inte är hans fru, så begår han äktenskapsbrott. So- Isn't that very strict and severe? Oh, it's higher than the 10 commandments. Yeah, definitely. And this relates to his teaching in the Beatitudes. Blessed are the pure of heart, for they shall see God. Så det här relaterar till hans undervisning i Beatitudes. I hans undervisning. Att välsignade är de som har ett rent hjärta. Yeah. So he was saying that in order to know the kingdom of heaven within you, that you must purify your heart. Så det enda han sa egentligen var att för att uppleva kungadom, himmelriket Yes. inom dig, så behöver du rena ditt hjärta. Yes. And in A Course in Miracles, he says, miracles are everyone's right, but purification is necessary first. Så han sa i en kurs i mirakler att mirakler är allas rättighet, men att rening är nödvändig först. Därför att du inte kan uppleva det annars. And said another way, the Bible says you should have no idols before the Lord thy God. Så ett annat sätt som Bibeln säger är att du ska inte ha några idoler, avgudar. Yeah. So imagine that your heart is like an altar, Så tänk dig att ditt hjärta är som ett altare. and it's very, very powerful. Det är väldigt kraftfullt. And if you put an idol on the altar, it means that you worship the idol. Så om du lägger en avgud på ditt altare så betyder det att du tillber en avgud. And you could pick anything from this world. We'll use the example of chocolate. You could have chocolate as an idol. Du kan använda vad som helst i den här världen, till exempel choklad. Du kan ha choklad som en avgud. Yes, chocolate can become more important to you than knowing God. Choklad kan bli mer viktigt för dig än att känna Gud. Not that you'll be happy. Maybe temporarily you experience some pleasure and say, that's delicious. But that's a good example of putting an idol before God. Inte för att det gör dig lycklig, men tillfälligt kan du känna lycka. Men det är att du sätter en avgud för din Gud. So what we say is you must empty the altar of all idols. Så vad man säger är att man måste tömma sitt altare från alla avgudar. So that you have only one desire. Så att du bara har en enda längtan. Yes. And Jesus says, when you have only one desire, that is creation. Och när du har bara en enda längtan så är det skapande. Yes. And there are some mystics that call this a state of desirelessness, because there's nothing to desire in creation. En del mystiker kallar detta tillstånd för en avsaknad av önskan. Ja. Begär. Begärslöshet, ja. Yeah.